Tjenare på er, jag sitter hemma hos tjejen nu och gör den här lilla videon. Sitter och kollar på 7:30 hos mig. Det är ju inte någonting jag är jätteförtjust i, men jag tänkte bara på det längre fram. Håll koll på vad jag lägger ut, för det kan ju hända lite spännande saker. Jag kanske kommer på en riktigt bra låt. Så ni vet ju det att jag kollar gärna på era grejer med när jag har tid och så. Och det är väl samma sak för er. Sköt om er och ha en bra helg.